paint me like one of your French girls. Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna till ännu ett avsnitt av min vlogg. Har det hänt något sen senaste gången? Ja, faktiskt. Igår så var jag på möte med personalansvariga på en butik som heter Granngården. Och just den butiken jag var på ligger i Halmstad. Det är nämligen en kedja, så det finns typ 109 butiker i hela landet. Och det gick bra. Om allt blir godkänt och så av arbetsförmedling och så vidare, så påbörjar jag min praktikplats på onsdag i nästa vecka. Det är tisdag idag. Så imorgon plus en vecka. Och då börjar jag klockan 9.00. Men det är bara om det blir godkänt och så vidare, så vi får se hur det går. Men det vore faktiskt kul om jag fick praktikplats, eller hur? Vet ni varför det är roligt? För själva praktiken kan inte jättekul, men det kan leda till fast anställning. Och hur påverkar det er på ett positivt sätt om jag får fast anställning? Jo, jag tjänar fast lön. Och vad kan jag göra om jag tjänar pengar? Köpa tv-spel som jag sedan kan sitta och spela för er. Då blir det samtidigt lättare med det här med önskemål och sånt. För då känner jag att om någon önskar ett spel som jag inte har och jag tänker, vad är det för spel? Då kan jag ju bara gå ut och köpa det liksom. Så det blir ju kul. Och typ göra en blind let's play på det. Hör, jag ser inget. Haha, skämt och så vidare. Jag vet inte. Jag är helt slut här uppe. Jag är helt slut här nere. Och alltså jag är, hela min kropp, jag är fullständigt slutkörd. Men ändå är jag på bra humör. Jag vet inte varför. Det var ju precis för att jag drack cola kanske. Nej, jag vet inte. Vad pratar ni om? Jag är inte hyper alls överhuvudtaget. Inte alls överhuvudtaget. Nej. I alla fall. Så att ja. Och om ni undrar hur det går med min utredning om det här med diagnosen och sånt. Så om jag glömt att nämna det någon gång, så fick jag ju diagnosen lindrigt autismspektrum. Jag kände för att säga det långsamt, för att om jag sa det snabbt skulle alla bara, va? Vad sa han? Lindrigt autismspektrum. Jättejobbigt att säga. Men jag märker väl, det är lindrigt i början av ordet. Så jag har det bara lindrigt, vilket är tur. För om vi säger att, ja, här, min iPhone här, det är gränsen på var normalt folk och autismfolk är. Så om vi säger att om man är normal så ligger man på den här sidan. Och har man typ autism eller dylikt, då är man här. Och vet ni var jag ligger? Jag ligger typ här. Exakt här i kanten. Jag ligger precis över gränsen. Precis över gränsen. Så jag har ju autismspektrum, men som sagt, det är lindrigt. Så det påverkar mig inte lika mycket som om jag bara hade haft autismspektrum utan lindrigt i början liksom. Ja. Och vad innebär detta då? Jo, att jag har helt enkelt svårt för sociala sammanhang och lite andra svårigheter. Men i och med att det är lindrigt så är det inte så, påverkar det inte jättemycket kanske. Men lite påverkar det ju. Och jag hade sista mötet med psykologen i fredags. Så det hade jag. Han sa det att, ja,
Något om att jag kunde gå på habilitering. Ej att förväxla med rehabilitering, för det är skillnad. Men jag sa det att nej, jag vill försöka lösa det på typ egen hand och i mitt egna tempo och allt sånt. Jag känner att jag bara hade mått sämre av att gå på habiliteringen, om jag ska vara ärlig. Sitter en massa andra som mig där. Ja, då blir man ju verkligen gladare av det. Mm. Plus att ingen jävel hade ju vågat säga något till de andra. I och med att det är en del av diagnosen att man inte vågar prata med främmande människor. Så ja, det hade ju inte gått bra. Då hade vi fått festa först. Då hade det gått bra. Så ja, utredningen är färdig och allt sånt. Jag har lindrigt autismspektrum. Finns inte så mycket mer att säga om det. Men, och jag kan lindra den ännu mer genom att träna på olika sätt, men just nu så kan jag i princip inte träna så mycket mer på det. Finns inte så mycket jag kan göra åt det just nu. Det blir kanske lättare sen när jag kommer ut i arbetslivet och allt sånt. Vilket jag snart gör, i och med att praktiken, om den nu blir godkänd, så hopp, där ser man. Men vad var det med jag tänkte på? Jävla vad händer med min näsa helt plötsligt? Haha, vad ni kör? Alltså ja, vi har ju inga lediga platser nu för tillfället. Men du kan ju ringa tillbaka. I alla fall, hur går det med den här inga granntusen? Jo, som jag sa i förra avsnittet, vi är bara vänner och så vidare. Och hon har en pojkvän på G. Yay, kul och så vidare. Nej, alltså jag vet ju inte, jag är inte fullt insatt i det, men hon har förmodligen en pojkvän på G. Så ja, det är ju kul för henne. Nej, men jag är faktiskt glad för hennes skull. Det är jag faktiskt. Och vet ni, jag hade faktiskt blivit överlycklig om hon hade fått en pojkvän. Det hade jag faktiskt blivit. Om jag ska vara helt ärlig. Därför att hon är inne i en sån period då hon gnäller mycket. Så jag tror att en pojkvän hade hjälpt henne väldigt mycket faktiskt. Och ja, alltså, visst, för mig gör det väl inget om människor är, nu är det ju lite värre än gnällig, men jag har liksom inget emot människor som är gnälliga. Men när jag är den, alltså jag är helt fel person att prata med om man inte mår så bra här. Jag är helt fel person att prata med då. För jag har ingen aning om vad jag ska svara eller säga. Nog för att jag är intelligent när det gäller vissa saker då. Men nej, sånt, jag kan inte. Och på något vis lyckas jag typ alltid skriva något eller så som gör det värre. Trots att i mitt huvud låter det bra. Och sen när det kommer ut så är det inte bra. Det brukar bli så. Tyvärr. Åh, vad jag blir störd på det. När någonting låter extremt bra här inne. Sen när det väl kommer ner i text eller genom munnen så låter det så illa så det finns inte. Jag hatar det. Hatar det så mycket. Men, finns inte mycket man kan göra åt det. Aj. Mitt öga. Jag är rent slut idag. Alltså det är jobbigt så slut jag är idag. Sov ingenting natten mellan söndag till måndag. Sen gick jag runt i Halmstad hela dagen. I kyla, vind och med tung väska på axeln. Gick typ hela dagen för jag var så uttråkad. Så när jag kom hem, min kropp var fullständigt söndersliten typ. För att jag satt och knakade med lederna hela kvällen sen typ. Och jag orkade inte röra mig i princip. Och det känns fortfarande idag, i benen bland annat. Jag har typ träningsvärk idag. För jag menar, jag rör inte på mig sådär jättemycket. Och igår blev det väldigt mycket.
Så där blir en stor kontrast. Så lite ont har jag. Och sen sov jag alldeles för mycket i natt också. Så jag är död i princip. Jag är levande död helt enkelt. Och nej. Nu slår jag näven i bordet. Och går ut och fortsätter att mocka i stallet. Yay! Kul! Och så vidare. Jag skojar inte nu. Det enda hästar gör 24-7 är att skiter. Det är seriöst det enda de gör. Det är det enda man någonsin ser dem göra. Åh! Och nu vet du ju hästar, så de skiter ju inte såna här små heller. Utan blir såna. Och sen självklart går de runt där inne i stallet också. Så till slut istället för att bara ligga höga så här, så ligger typ smått så här utspritt lite överallt. Så först måste man typ sopa allting för att ens kunna få upp det med skiffen. Jag hoppas verkligen någon av er satt åt nu. Jag hoppas det, för det vore så underbart. Då har jag ett... Om någon satt åt så har jag ett trollface här nu. Låtsas att jag har ett trollface här framför. Jag kommer inte lägga in någon i redigeringen, för det orkar jag inte. Snälla, säg att ni satt åt någonting. Åh, vad kul. Sitter jag här och såna här stora blaffor med hästtweets, och så blir det så här smått hästtweets, och sopar ihop allt, så flyger upp typ någon sorts damm som gör att man typ kvävs. Yay! När jag är i ett stall för länge så börjar jag seriöst fysiskt må illa. Visst, jag måste vara inne där ganska länge för att det ska hända, men ändå. Det är jätteirriterande. Alltså man kan vara där inne mocka och sen kan man helt plötsligt känna bara... Min mage... Men då hjälper det att gå ut lite därifrån. Men nu för tiden är det inte så farligt. För precis bredvid stallbyggnaden så har typ väggar och tak rasat ihop. Så nu kommer det in frisk luft i hållet. Det blir liksom en naturlig ventilation. Ett naturligt ventilationssystem helt enkelt. Ja. Men nej, nu ska jag göra det. Så, tack så mycket för att ni tittar på dagens avsnitt av min vlogg. Vi ses nästa gång. Det här är Glad och Sur som säger hej då, bye. Jag sa bye.